Hej, jag heter Johan Falk, jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte ge ett kort tips om ett program som heter GeoGebra. Du kan ladda hem gratis på nätet och jag upptäckte häromdagen att det är jättesmidigt för att göra grafer och klistra in i dokument du skriver eller sådär. GeoGebra ser ut så här när du startar det. Du har ett stort XY-plan här och sen så finns det en lista här till vänster som är kanske mindre intressant just nu, men här kan du se geografiska objekt, geometriska objekt som finns där i ditt XY-plan. Och nu ska vi se, vad kan man göra? Jo, om du vill ha en graf, så är en rät linje eller vad som helst, så kan man skriva in sådana samband här nere. Säg att vi vill ha y lika med 0,0.5 kan man skriva, gånger x plus 2. Och så får vi en linje här. Vi kanske tycker att vi vill ha rutnät på det här. Då kan vi gå in och visa rutnät. Så får vi ett rutnät på det. Vi kanske tycker att x-axel och y-axel har lite dålig skala. Då kan vi klicka på flytta här uppe. Då kan vi flytta runt hela ritytan om vi vill det. Så kan vi ta tag i axlarna här också och trycka ihop och dra ut. Skala om det så att det blir lagom. Så här. Vi kanske tycker att x- och y-axlarna borde ha etiketter på sig. Kan man högerklicka här och redigera ritområdet. Finns det x-axel och y-axel här. Kan vi säga åt när vi vill ha namn på x-axeln ska vara x. Kan sätta enhet om vi vill också. Namn på y-axeln y. Jag kan bara stänga om jag vill det. Men om jag dessutom vill spara så använder de här namn på axlarna hela tiden. Har någon sorts standardinställningar. Så jag sparar inställningen på det och så stänger. Kan vara bra. Det är inte bara räta linjer eller funktioner y av x du kan rita in här, utan vi kan ha saker som säg x minus 5 i kvadrat plus y minus 10 i kvadrat lika med 10 i kvadrat. Så vi borde få en cirkel av det här, eller en ellips i alla fall. Nej, cirkel är det nog förresten, men skalorna är lite knasiga. Det kan vi faktiskt ändra på. Om man känner att jag vill ha exakt skala så det här blir en cirkel, kan vi högerklicka här. Och så väljer vi proportion mellan x-axel och y-axel. 1:1. Så får vi en fin cirkel här igen. Så, liksom bygga upp geometriska objekt här. Och sen vet du, kan vi gå in och redigera. Kopiera ritområdet till urklipp. Schmack. Så. Då kan man antingen gå till någon form av bildhantering som man har på Mac. Finns förhandsvisning. Ja, en gammal graf här, den kan vi stänga faktiskt bort. Och sen när jag bara skapar ett nytt objekt här så klistras min graf in. Så kan jag spara ner den i det bildformat jag vill och hej och hå. Eller så går jag till min ordbehandlare. Oops, här är också en gammal graf. Så kan jag klistra in här. Direkt från clipboard. Jag behöver inte liksom skapa en bild och spara ner den först. Om jag inte vill det. Så har jag en bild här jag kan infoga. Sådär. Jättesmidigt. Jag tänkte visa ett par, eller ha ett par videor till där jag berättar saker man kan göra här. För det är ganska häftiga saker faktiskt. Jag håller bara precis på att lära mig, så jag är inte alls någon expert. Jag tänkte det är schysst att sprida kunskap i alla fall. Tycker att det här verkar kul? Gå till, eller användbart, det är kanske bättre ord. Gå till geogebra.org. Så dyker det upp på den här /CMS-sidan. Klicka på download. Det finns online-versioner av det här ganska mycket. Och det kan man ju använda om man vill det. Jag har tagit det som heter Offline Installer. För jag tycker att det verkar smart. Så man kan hantera det som man vill. Och sen laddar du hem det för det operativsystem du använder. Och sen blir man glad. Vad finns det mer man kan säga? Det finns 1000 olika inställningar och grejer man kan fixa och pilla med. Men det här duger säkert som introduktion. Vi ses i en annan video. Hej då!